Ja, anledningen till att jag valde att ta klivet från TV-rutan till Djurgården var att jag kände längtan tillbaka till hockeyn. Jag har suttit i TV i nästan 7 år och berättat för alla andra hur de ska göra och vad de ska göra. Och samlat på mig enormt mycket erfarenhet av att jag har sett mycket ishockey och pratat med mycket hockeymänniskor. Och under den perioden så hade jag också byggt upp ett så här uppdämt behov av att få faktiskt prova en hel del av de teorierna som jag själv hade. Och då ett tag så var jag inne på att jag skulle bli tränare, så jag började gå massa sådana här kurser i tränarkurser för att kanske ta mig an något lag för att få prova mina idéer. Innan jag till slut började prata lite med KG då och berätta om mina tankar och sådana här saker. Och jag kände också att Djurgården jag har ju tillhört Djurgården ända sedan sista året i U16-året egentligen och hela vägen upp till A-laget och var med i 9 år i A-laget innan jag styrde kosan åt ett annat håll och fick sen komma tillbaka. Så att få möjligheten att komma tillbaka på den här sidan sargkanten och hjälpa till och försöka skapa ett framgångsrikt Djurgården med de erfarenheterna jag har haft från TV och det jag lärt mig under det var otroligt inspirerande. Jag är tacksam att jag har fått den här möjligheten.